och Björklund, Linus Karlsson flankerar. Det där är en riktigt, riktigt bra kedja. En av de på pappret bästa kedjorna i ligan. Iheanacho är nyttig för... Ja, han har varit runt i lite olika klubbar, men alltid en kille som gör det hårda jobbet. Då sätter Västerås in en ren juniorkedja och det är Kangas! Han gör mål i sin debut i Hockeyallsvenskan. Kan man få ett bättre första byte? Nej, det kan man inte, Harald. Gabriel Kangas, 17 år gammal, sätter 1-0 i sin debut i Hockeyallsvenskan. Smaka på den! Returen, den ligger hos Bergman. För ett ögonblick, Bergman jobbar tillbaka pucken. Puck vinst igen, Fredrik Johansson in framför mål och det är 2-0! Det är ett vackert spel som ger 2-0. Fredrik Johanssons passning som går rakt över och träffar på bladet. Inga problem för Jesper Johansson att sätta 2-0 för Västerås. Ja, och sen kedjan som inne nu, Torell, det är väl de som låg mest instid i kedjemässigt av i Karlskoga. Absolut, visst är det så. In framför mål, det där är bra, det är bra, det är bra, det är bra, det är reducerat. Kommer från den obevakade sidan, från skuggan, Linus. Karlsson gör 1-2. Ja, nu har tempot och intensiteten höjs avsevärt här. Här kommer det 2-mot-1-läge. Wikman skjuter inte, men han kommer inte förbi Lee Andersson som kastar sig och bryter passningen. 7 så här långt i år. Oh, vad tid han fick för sig att träffa stolpen. Benkel träffar stolpen. Får sikta, sikta. Det känns som matchen står och väger väldigt mycket nu. Vart det ska sluta. Johan Larsson får fritt fram, då väljer han att spela istället och det blir mål! Johan Larsson i sin comeback, 2-2! Men det var farligt när man var 3-2 under längre tid från Västerås sidan. Nu är man 2-1. 2-1 läge kommer här, Jimmy Jansson knackar klubban i sen, får inte pucken av Hetta eller av Zetterberg, men det får han i andra läget! Det är Jimmy Jansson som får den. Zetterberg lägger upp pucken. Peggar upp för Jimmy Jansson som avgör. Och det är 3-2 till Västerås som får bonuspoängen med sig hem i kvällen. Ja, mycket, mycket starkt av detta Västerås som krigar sig till 2 poäng. Trots så kort om centrar. Man kör på 3 kedjor i stort sett hela matchen.